Tjuvträning? Ja. Ser du Klaus? Ja, det är det. Alltså orättvist att det går så här bra för grabbarna redan här. Vi ska titta lite här. Förstår du när man ska skärpa till sig på banan sen? Ja, kolla. Så stå och slö här. Och jajamensan. Så bara... ja. Såg du? Ja. Ja, vad tror du Jocke? Jag tror att det kommer vara som en berg-dalbana. Upp och ner. Alltså. Upp och ner. Ja. Ibland bra. Ska du vinna då? Hoppas det, hoppas det. Jag också. Oj! Oj, vad bra! Titta! Vilken jävla smäll! Oj, helvete! Den gick också så här. Den är fin. Jag har ganska långa förberedelser innan. Vi såg det på den där videofilmen. Det är en film också. Där ja. Det är svag. Nej, där är man torrskull. Det är som en våt jobb. Oj! Höger! På grin! Åh, på grin! Vilken start! Han driver grin på ettan. Kom tillbaka! Kan vi köra med Alligan alltså? Ja. Hitta trädet där borta, det var... Oj då! Ja, det är bra. Det ligger en boll på grinen, är det din? Nej, jag hamnar lite bredvid där. Ditåt. Ja, där ligger jag också. Roligt. Ett vackert hål. Ja, verkligen. Där har vi. Bra. Vackert. Longest drive, contender 1 from Väsby. Daniel Sandelin! Applåderar då.
Första bollen är fan med ute på fairway. Oj, vad bra. Contender number two. Ja. Från Vallentuna. Anders Vårberg. Applådera. Ja, Anders, vilken härligt gäng du. Oh, den sticker ut. Contender number three. From Vile Allé. Joakim Lönne. Vad hände där bakom då? En ranch. Kör du Happy Gilmore nu? Oj, oj. Det där. Den är ute. Oj, oj, oj. Jävlar. Sicken smör. Ja, det ringer inte med klockan. Contender number four. Ja, vänta på den här hela rundan. Från Segeltorp. Ja. Klaus Akren. Ja, riktigt snöret. Fan vad ni kassar på att applådera. Nej, den nej. Hur ska man se den? Ja. Ångest vidder. Fan, du vinner den där. Genitaliefritt. Rumpfritt. Vilken kväll. Magic. Vackert. Oj, oj, oj. Aj. Han har kört vilse. Men nu har han fått GPS koordinaterna av mig. Vad tror du om valet och valet och klabber då? And we have the
three contestants from everybody, good sport. But the winners was me and Jockey Joe. Yeah. Do your club. Mats. Mats. Congrats. Macaroni and cheese. Macaroni and cheese. Hey, Trump. Det var jättebra. Smsa till henne. Där du outade vad som hände i natt. Ja, att jag fick matte i natt. Härligt. Jesus, vad nice. Ja, det här använder man ju verkligen som ett vapen. Ja. Här Klaus har vi 90 rosor. Just det, 90 rosor skulle vi ha till våran kalender. Kalendern känns inte jätte görbar. Hårdrockspodden. Ja. Videobloggen. Vad har hårdrock betytt för dig, Peder? Allt. Den här kroppen är trygg. Vad har du för några influenser? Koefficienter. Några Olle var hans influenser. Nej, men koefficienter. Ja. Han är inte så jävla klar. Vad bara hände? Nu sitter vi här. Så här blev det. Yes. Vilken afton, hey. Hörni. Ja, det är ju det. Peder med en golfklubba, det har man aldrig sett förut. Har du på att träna på dina inspel? Ja. Mm. Vi satt och hade en överläggning. Hur fan ska vi slå honom nästa år? Jag röstar för att vi går på kroppstackling idag. Det var kroppstacklingar och det var att vi ska supa ner det. Och lördag kväll och svinga, så får han fan göra det. Då får han vinna. Vi ska supa ner det, sa vi också. Ja, men det är en bra idé. Försöka liksom att få ge dig mer bra whisky. Bra idé. Det kan funka. Och framförallt kanske jobba på det egna förmågan. Ja, jag är klar. Det är ett jättebra tips.